Tjena och välkomna till en helt ny webbinarie idag och ska försöka fortsätta med det här avsnittet. Eller fortsätta med nästa avsnitt av The Legend of Zelda, Breath of the Wild. Nej, det är min tur att köra nu. Ja. Vi kör ju varannat. Så att nu ska vi ner från det här tornet. Jag kan inte lite enklare sätt här att behöva klättra i typ 5 minuter ner så att vi gör det. Hejdå! Så att ska vi... Så hoppar vi bara igen. Så. Ha! Tomten! Är det du? Tomten! Säg något. Tomten! Och så att... Han... Så han undrar varför jag gick upp i tornet och då sa jag att jag hörde... En vad säger man? En röst. Ja, förlåt, det var Ludvig igen. Han kan verkligen inte sluta göra det. Så. Så han frågade om vi ska gå in i slottet och han sa att han ville det. Eller jag sa att jag ville det. If you were... Okej, fast vi kommer ju inte ner härifrån. För det är väldigt högt upp. Jaha. Vi ska få hans glider. Fast vi måste göra något för det. Vad är när man säger bye på varenda? Och typ inte vill ha glidern. Vad är det då? Och jag ska öppna min adventure log. Där. Här är den nya då. Jag ska följa med honom upp hit. Vi ska dit bort. Det blir bra. Okej, vi kommer få en paraglider om vi gör det. Varför ska vi bara ta ut den här? Oh shit. Så. Headshot. Oj, det var inte svenningen. Ja, om ni undrar så är inte jag så bra på detta. Det var en fisk i vattnet. Vad är det för fisk? Tors. Jag vet inte vad fisk är det. Gädda. Det var ingen gädda. Är det en bra skattkista? Ja, vi måste dra den. Låt det easy. Kom då. Är du bakåt valt? Kom. Ta en sak, ja. Hej då. Och du, den sista, din fuling. Vill du ha en pil i huvudet? Okej då. Hej, dog du inte? Och det är så man klarar en bokoblin-kamp. Så de här heter bokoblins. Vänta, ska passa fram min yxa. Vi ska snart öppna den här. Vi ska förstöra alla de här först. Så är det så. Kan man få nya yxa? Ja. När får man, jag vet inte, master blade? Ja, det är långt fram. Okej, jag kan säga var den ligger. Den ligger här uppe. Exakt nu? Ja. Okay. Så fast, vi behöver också 13 hjärtan för det. Det finns bara 13. Jag kan ju bara klättra upp det. Fast vi dör annars. Men alltså. kan, ni,
Kan inte du få det just nu? Nej. Går inte. Nej, det är helt omöjligt. Okej, men i alla fall, nu ska vi testa att grilla lite saker. När kommer vi få en ny värld, så här vi, eller vad heter det? Så nu så här vi kan se, så vi har, fattar. Ja, vet du. Det får vi sen. Så nu ska vi grilla lite. Hur gör man det? Man gör så här, jag kan visa. Fick vi lite mat. Så vi tar... Får testa grilla? Tryck på. Vi tar bara tre för tre jättan också sen. För vi behöver ju egentligen inte mer än det. Nu öppnar vi den här kistan och ser vad som är. Det behöver inte alltid vara jättebra saker. Får man skitmycket hopp om man äter den där frukt eller vad? Ja, men man kan göra mat som... Master! Man kan göra mat som gör så att man får skitmycket liv. Alltså det finns en som bara gör så att man får fullt liv direkt. Hoppar ni i vattnet och letar efter fisken? Vi behöver hitta en fisk faktiskt. Ja. För att... Fiskespö. Nej, det finns inte tror jag. Nej, fiskar är borta. Vart? Lite mer mot landet där borta. Ser du? Där. Ja. En sån, exakt en sån behöver jag. En Hyrule Bass heter den. Ja, jag såg det. Jag håller på. Nu, vänta. 3, 2, 1, kör! In till land innan jag drunknar. Kan du verkligen drunkna från sån liten? Ja, det är skitdåligt. Det är helt konstigt. Det kan inte ens jag. Då ställer jag mig upp när jag drunknar så. Finns det något sätt man kan klippa sådana här virus? Va? Finns det något sätt man kan klippa de här viruserna? Klippa? Ja, alltså klippa i dem. Alltså så att du klipper ut vissa saker. Jo, ett sätt. Hur? Man lär... Jag vet inte. Men jag måste filma in med kamera. Okay. Ja, och sen så kommer det komma upp på typ min dator och så laddar man ner det. Ja, vi får göra det någon annan gång. Jag säger att det här vi filmar inte in när vi ska fixa en köttbit som jag behöver sen. För vi behöver det för att fixa en sak. Ja, ska vi inte filma in det? För det kommer ta ett tag. Så då kan vi göra det emellan. Ett avsnitt. Men du vet hur man pausar. Va? Vet du hur man pausar? Nej. Vet du hur man pausar? Vet du hur man pausar? Nej. Vet du hur man pausar? Efter det här kanske vi borde filma in med vanliga kameror. Det är så bättre. I alla fall, nu kommer vi till vår första shrine som det kallas. Varför kan vi inte bara filma in när du håller på att laga? De kanske vill veta hur man gör. Ja, okej. De får ett avsnitt bara vara med som letar efter mat. Det är roligt. Okej. Okay. Okej, så nu fick jag magnet. Ja, men det här är roligt att se. Man hittar magnet och sådana saker. Ja. Så att nu kan vi trycka här, Ludvig, ser du? Den här knappen här. Kan du plocka upp den? Ja. Kan man drunkna i det vattnet? Ja. Ja. Såklart. Kan du inte bara klätta upp för dem? Oh shit. De är farliga. De är farliga. Det tar lång tid att röra mig. Okej,
Så att nu lägger vi den här. Och så ska, kan vi ta den här kistan. För den är ju, den är, den kan man ta med en magnet. Hur, kan, hur drar du sakerna till dig? Man tar med pilarna. Man tar det med piltangenterna. Det går inte. Okej. Så att ni som är under 12 år måste blunda nu. Nej. Det ska vara. Men han är lite läskig. Tycker inte det? Ser du inte läskig hans mage? Jag kommer skippa alla de här sen. För det händer alltid så här varenda gång vi går in i en sån här sen. Så vi kan inte se de första. Ser du inte läskig han? You have proven. I am woman. Oh, the creator of this tribe. Okej, men skit i det. De här kommer samla på. När vi har fått 4 sådana här kan vi välja att få ett nytt hjärta eller mera stamina. Alltså det man springer, simmar och klättrar med. Så där på sidan står det nu att vi har klarat en sån. Jag kan inte säga hur många det finns. Jag kan säga att det är lunch däremot. Vadå? Okej. Men vi behöver inte berätta för tittarna, för det kan, de kan väl ha en liten surprise. You just activated my trap card. I ask a little bit of pleb. Come and break with a baby, walk it to my web. You're fishy, fishy. So, how did you... Paraglider, please? Åh, nej. Han ger mig inte paraglider. Okej, så att vi måste hitta mer av sådana här för att få dem 3 till för att vara exakt. Visste du redan det? Ja, för jag har spelat. Just det! Jag har köpt en DLC för 200 kronor extra. Så vi kommer kunna hitta sådana här kistor. Vänta, jag ska visa. Jag kan bara hålla tyst. Gubbtrött. Ja, just det. Man kan teleportera sig till alla de här ikonerna. Då kan vi komma snabbare till sådana. Ja. Nej, ja, du kan teleportera till alla dem. Och så kan man glädja till dem. Ser du? Så de här kistorna finns bara när man har köpt DLC:et. Så om du spelar själv och inte ute, så då är det inte konstigt att det inte finns. För när det står EX på, då betyder det att man har köpt det med DLC. Vad är DLC precis? Alltså DLC är, alltså man laddar ner, man kommer inte ihåg Beat Savers DLC. Man får betala typ, brukar vara 200 extra för att få mera saker till spelet. Så nu så en massa nya dräkter, en helt ny story efter man har klarat spelet som vi också ska filma in. Kan man göra saker med opal? Ja, vi säljer dem sen. Och så får man... Eller ska man köpa örehängen? Fast de är rätt så bra, fast de är inte alls... Jag köpte dem bara för jag vill ha dem. Alltså vi säljer dem för vi behöver pengar bättre. Vi släpper dem väldigt högt också. Massa, ja. Okej, fast den här kommer vi behöva. Oj. Jag råkade tappa en. Så fick jag den i huvudet så. Du skadade HP? Ja. Jag anser att man kan typ stå på den så flyger man. Ja, det finns en bugg med det. Går det? Finns det? Ja. Hur? Den är rätt så komplicerad. Är det svårt? Ja. Ja, men hur gör man det? Vet du inte hur man gör det? Alltså det är något som är minecart man kan få i vulkanen. Så man måste vara i vulkanen? Ja, och det är tror... För mig var det sista jag gjorde. Jag klarade till vulkanen innan. Så du har inte gjort den där buggen? Ja, så du? Arrows. Ice och fire arrows fick jag. Så nu när vi håller in i den så kan vi ta pilar åt sidan så kan vi välja vad de är. Alltså bara använda de här ändå för de är mycket bättre. Eller de är inte mycket bättre fast vi har mer av dem. Här uppe skulle det väl inte vara sådana här skattor. Och förresten jag kan inte sagt det här fast förlåt för den dåliga så här att vi inte har fullskärm. Fast vi har ju inget, vi har ingen Elgato. Så, eller nej de heter inte Elgato. Jo de heter Elgato. Man kan ju bara filma in i typ. Elgato, nej. Ja, det kan vi också. Fast Elgato så kan man spela in
vad heter det? Kan man spela in på Nintendo Switch? Fast de kostar till 600 nästan. Hur länge kan man spela in? Oändligt, och sen laddar man upp det på datorn. Fast jag har ingen sån. Och jag tänker inte på att köpa det heller. 6 000. Och här fick vi... Nej, 600. En Coroxid fick vi till. Då kan man filma in hela tiden. Och hel skärm. Så nu ska vi gå in i den här skogen. För egentligen så vill gubben att vi ska gå upp i det här tornet. För att kunna leta efter de andra. Så vi går in i skogen för jag behöver som sagt kött. För det behöver vi lite längre fram till en sak. Så Nintendo Switch vill inte att vi ska filma in? Nej, men de vill inte. Alltså jag vet inte. Det kan vara inte rätt att säga. Nu får vi se om vi hittar henne. Kom, vi hittar. Kan du vissla? Eller testa att vissla? Yes, fick den på första försöket. Det bör du inte vänta 20 minuter. Boom! Cool. Ja, ett vildsvin. Ja. Visst inte så. Kan du inte typ vissla på den så kommer den? Så sätter vi på den. Tjena! Vissla! Nej, det går inte på den. Kan man vissla på den här onda människor? Han är ju överallt. Jag har inga mer pilbågar, kan vi ta? Då får vi slänga ut den här. Och om du tar plats med mera i inventariet ska du också alltid slänga ut den dåligaste. Sämsta, förlåt. Borde finnas en koroxid där inne. Någonstans. Alltså som sagt, något vi inte kommer göra den här Let's Play är att leta efter alla 900 koroxids. Koroxids. För det är ett... Alltså... Ett H, ett... Riktigt H att göra. Här! Här är en till koroxid. Bing! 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 Varför ska du ta såna? För? Vad gör han en sån typ? Man behöver få mera item slots. Ser du nu? Som nu. Ser du nu? Nu har vi bara de här fyra. Mm. Vi kommer kunna få fullt sen. Så vi kommer ha mer saker i vårt inventory? Ja. Jag såg en camp här borta. Kan du vissla på den här människan som bara undrar vad som hände? Där är han rädd. Nej, han bryr sig inte. Jag hoppas han inte märker dig. Han är ju konstig. Han bryr sig inte om att det kommer skott till dem. Han är ju märklig. Om du kan skjuta för många gånger kanske du slösar på en sån här rad. Eller vad det är? Fire eller ice. Vänta, en sneak attack till du. Vill du se en sneak attack? Det är inte ofta man får göra en sån här. Eller inte. Tusan märkte han mig. Exakt, hur tusan märkte han mig. Det här är bra med att göra alla de här för man kan få gratis saker. Du vet, det står EX eller vad det står på en sån här skattkista. Mm. De finns väl inte ifall man inte hade det? Om man inte har köpt delset så finns de inte. Ifall typ du ser en sån där EX på en bro och inte du skulle ha eller typ så du har köpt det. Och om du inte har köpt det, då finns det väl inte där. Okej. Okay. Fast alla EX-saker de finns på vissa platser som man tror att finns utan. Du behöver en torch?
Ja, men de hittar vi lite överallt. Okej, men vi öppnar kistan sen avslutar vi det här avsnittet. Nu har det gått 20 minuter. Så nästa, vi kan i alla fall teleportera upp hit. Och, för eller vet du vad, det här kan gå lite över. För vi måste leta efter alla de tre shrinesen som finns över att hitta. Så att vi kan markera dem på kartan. Och sen när vi går till en av dem så finns en till sån där EX-kista. Så jag måste visa det. Men sen vet jag inte. Jag ska tänka på mer saker vi kan göra. Där är gubben. Så att nu kan vi trycka på den där knappen där. Ser du? Den. Ska vi zooma in. Ska vi markera ut lite saker. Så den där kan vi markera ut. Och ligga en till där uppe, ser du han? Och sen den sista, vad kan den vara? Där. Där är till ton, ser du? Så man kan, om man har här så klickar man på den till ton och sen flyger man till den där. Ja. Och sen måste vi också i nästa avsnitt. Vad är det för skelett? Japp, det är dit vi ska också. Eller du kan om du vill dit. Sen måste vi också... Är det folk där? Vänta. Är det folk? Det är Temple of Time. Jag vill veta vad gubbens hus är. Där är hans hus. Ska jag markera den sista där. Så har vi lite saker att göra. Så jag tycker att du borde gå till, vi går till skelettet första gången. Första saken vi gör nästa avsnitt. Förlåt för att det blir lite längre avsnitt. Först, jag hoppas ni gillar videon. Glöm inte att prenumerera på Ludvigs kanal. Och så syns vi nästa avsnitt. Hej då!